Hej, jag heter Kia. Jag har mötts av ganska mycket kommentarer på sista tiden om människor som har räckt ut en hand och bara ber generellt om hjälp och att hålla space. Många upplever att man kastas mellan förvirring och man kastas i ytterligheter till att ena sekunden så är man i ett tillstånd av fullkomlig bliss och i nästa sekund så ligger man nästan i fosterställning i djup ångest och rädsla och att man kastas mellan ytterligheterna och många kanske tror att de är på väg att bli fullkomligt bokstavligt galna. Och att det finns ingen rim och reson i ett mående som går på det här viset och att man ena sekunden mår alldeles superbra medan nästa sekund så kan det upplevas som att man befinner sig mitt i den djupaste av djupaste depressioner. Och man nästan har självmordstankar. Jag kan relatera ganska kraftigt till det här själv för att jag har haft för ett tag sedan så genomgick jag något som kallas för själens mörka natt och det var en riktigt jobbig period på 9 månader när jag kastades mellan de här ytterligheterna och jag var fylld av förvirring och oro, rädsla, panik, existentiell ångest och så vidare. Och jag befinner mig nu sedan nyårsafton i Australien och som ni kanske vet så brinner det här. Det är väldigt stora och omfattande skogsbränder. Och det här har gjort att jag har fått att jag har tagit mig väldigt, väldigt mycket tid till meditation och att bara hålla space för alla inblandade. Både människor och djur och natur. Och det också öppnade upp för att jag skulle få en ganska omfattande insikt idag på hur alltihopa det här hänger ihop. Och att vad branden här i Australien nu gör, det är att den hjälper oss att kliva ut ifrån det materialistiska och in i hjärtat, i mera compassion, omtanke och medkänsla för våra medmänniskor och för vår omgivning. I den materialistiska världen, som vi kan kalla för 3D, så då är vi ganska mycket fokuserade på det yttre. Att vi ska ha ägodelar, grejer, hur det ser ut, vad vi gör, vad vi har på oss, vad vi säger och hur vi uppfattas utav vår omgivning. Och där finns det mycket dömande, klassificering och att vi sätter folk i fack och i boxar och vi värderar och som sagt dömer väldigt mycket. Att utgå ifrån mer ett hjärtcentrat och ett kärleksfullt space innebär att vi lämnar dömandet bakom sig, att vi kan se att vi är alla medmänniskor och man är inte sämre eller bättre, det finns inget rätt eller fel på samma sätt. Och vi kliver utanför vad som är faktiskt viktigt, att det materiella inte har lika stor dominans i vår värld utan att det faktiskt är medkänsla och omtanke för andra som också kanske får oss att inse att det kanske betyder lite mer än det materiella. För människor här mister sina hem och människor mister sina liv. Och det hjälper oss och för oss till en nivå på gott och ont att se bortanför det materialistiska och att kliva in i hjärtat. Även bara inte de som är drabbade utan omgivningen också. Vi hela världen, vi även i Sverige, vi ber för regn, vi ber för de här nere att det ska, att bränderna ska stoppas och släckas. Det sätter hela världen i engagemang och höjer jordens frekvens upp i kärlek. Vilket också får mig till den här insikten som jag fick idag, hur saker och ting kanske lite grann hänger ihop. Men när vi upplever att vi kastas emellan olika ytterlägen, förvirring och oro och så vidare. Och som jag kan se det nu så
har vårt uppvaknande som är också på väg att ske, vilket Moder Jord hjälper till med nu, det lite mer globala uppvaknandet, att aktivera olika energicenter, så kallade chakran, på vår kropp. Och jag kan tydligt se de här olika faserna som man går igenom när man får kanske ett medvetet eller omedvetet uppvaknande. Och hur våra energicenter, jag kan prata utifrån chakran om det är lättare att förstå för många. Så hur de aktiveras i olika omgångar och olika faser som vi går igenom. Och att det många nu upplever att de kastas emellan de här ytterligheterna och de kastas in i förvirring och oro, rädsla och ångest och så vidare. Och har massa fysiska också symptom, att ont i halsen, feber, huvudvärk, matsmältningsproblem, yrsel, tinnitus, kanske hjärtklappning, oregelbunden hjärtrytm, tryck över bröstet, andra magsmärtor, värk i leder och så vidare. Att det kan också vara tecken på ett andligt uppvaknande. För att våran kropp renas ifrån trauman och densitet. Så att vi får mera space i vår fysiska kropp. Så som jag kan se det så börjar oftast ett uppvaknande med att vi aktiverar alla våra chakra energicentren som vi har 7 stycken stora. Från rotchakrat till sakralchakrat till solarplexuschakrat, hjärtchakrat, halschakrat, pannchakrat och kronchakrat. De aktiveras nerifrån och upp. Och när vi väl har fått den aktiveringen, under den tiden när vi aktiverar alla våra chakran, så kan vi uppleva ganska mycket av bliss, att allt är ljus och kärlek, allting är lätt, vi har inga problem med livet, vi börjar se saker och ting från en positiv aspekt, att vi tar lättare på saker och ting och ja, vi kan uppleva helt mycket ave och bliss och ljus och kärlek helt enkelt. Sen kommer nästa fas, som jag tror att det är den som många av oss går igenom nu, där vi kastas in i de här ytterligheterna som vi kanske inte riktigt förstår oss på, där vi börjar tro att har vi helt plötsligt blivit galna. Och då ser det som så att när vi har nu aktiverat våra chakran och energicenter, så verkar sen kronchakrat, som ger oss kontakten med vårt högre jag, tillsammans med rotchakrat som står lite grann för trygghet i livet. Och då verkar de två tillsammans, vilket gör att kronchakrat, vårt högre jag, håller space för oss själva till att vi ska kunna uppleva och se vad, och det där ångest, rädsla och djupa rädslor och djupa olika sorters ångest, existentiell ångest, dödsångest, panikångest, attacker och så vidare kommer upp. Det är för att det ska läka och renas och rensas utifrån vårt energifält. Och när vi har rensat det tillräckligt, så om du upplever att du nu kastas i ångest, kastas emellan rädsla och ångest och sen däremellan i bliss och kärlek och mår hur bra som helst. Och de här ångestattackerna kanske kommer, eller rädslorna kommer från ingenstans. Det finns ingenting i det yttre som du kan relatera till att skulle vara orsak till det som du upplever och känner inom dig. Då kan det vara det att ditt just rotchakra håller på att rena sig och rensa sig. Sen kan vi ta sakralchakrat, vilket som också är kopplat, som jag ser det nu, till tredje ögat. Med att där kan vi känna tvivel och oro. Att vi tvivlar på oss själva. Vi vet inte riktigt vem vi är och vad vi vill här i livet. Att vi har svårt att bestämma oss. Att vi, det vi en gång ville och trodde att vi ville göra, det märker vi nu att det resonerar inte med oss längre. Och det vi en gång trodde var sant kan vi uppleva att vi inte längre känner att det är sant. Utan hela vår världssyn och världsbild håller på att ändras om. Och där hjälper tredje ögat till med att rena det genom att vi får se en annan så kallad verklighet. Vilket
hjälper oss att rena ut vårt sakralchakra så att vi kan kliva in i en högre sanning och ett annat sätt att se på livet än den fysiska struktur och verklighet som jag pratar om, att den är styrd ifrån det egentligen fysiska och materiella. Så vi är på väg in i ett mer hjärtbaserat tänkande. Och när vi har rensat det chakrat sen så kan vi öppna upp för att vi har halschakrat som hjälper till att rensa vårt, nu ser ni inte här, men med solarplexuschakrat. Och att det handlar om där att vi får lära oss att sätta kärleksfulla gränser för oss själva. Och att stå upp för oss själva och stå i vår egen sanning. Att vad är det som verkligen är sant för oss? Vad är det jag innerst inne känner är sant? Och sätta de där gränserna och säga de där sakerna som du kanske alltid har hållit inom dig förut. Att du av rädsla inte har vågat uttrycka dig och stå i din egen sanning. Och när de här, när chakrarna möts nerifrån och upp. För först går vi nerifrån och upp och öppnar upp alla chakran. Och sen så går vi nerifrån och uppifrån samtidigt. Och rensar och möter och möts då i hjärtchakrat. Så de tre övre och de tre nedre chakrarna jobbar, och energicentrerna jobbar tillsammans för att vi ska kunna ta oss in till hjärtchakrat. Och när vi väl har kommit till hjärtchakrat, då integreras och förankras allting det som vi har, de ytterligheter som olika stadier som vi har kastats emellan, och allting börjar lugna ner sig lite grann. Det känns lite lugnare, det känns lite bättre. Och det blir lättare för dig att sätta gränser. Du kanske fortfarande får panikångestattacker, fast de kanske inte är lika allvarliga. Och det är som att de klingar sakta ut. Det är piken först och sen klingar de sakta ut. Och här i hjärtat, där förankras allting och integreras. Och när det är fullt integrerat, eller när det börjar bli fullt integrerat, tror jag, så då öppnas det en dörr. Och om du har tittat på mina videor tidigare så har jag pratat det här om dagen, om att vi integrerade i ett mellanrum. Och sen så efter det så pratade jag om att efter integreringen och bortanför det här mellanrummet så finns villkorslösheten. Och det är just den dörren som öppnas upp och gläntas på när vi börjar verka utifrån ett hjärtbaserat leverne, kärleksbaserat leverne. Då öppnar vi upp, gläntar vi upp en dörr till Eden, till lustgården, till paradiset helt enkelt. Och när det är fullt integrerat, alla chakrarna är fullt integrerade inom oss och renade och förankrade i hjärtchakrat, så kan vi fullt ut stiga in i villkorslösheten, den villkorslösa kärleken. Som vi också skulle kunna kalla paradiset på jorden, Edens lustgård. Det är inte någonting som väntar oss efter det att vi fysiskt lämnar den här fysiska kroppen, utan det är faktiskt möjligt att uppleva här. Så om du känner igen dig i att du är i något av de här stadierna där du kastas mellan de här ytterligheterna, och att du upplever kanske fysiska symptom av yrsel, du åker på influensa eller efter influensa, urinvägsinfektioner, eller kanske lider av kraftig yrsel och tinnitus, eller huvudvärk, migrän. Ja, vad det nu kan vara för fysiska symptom. Och du i normala fall inte brukar vara speciellt sjuk, så kan det vara fysiska utrensningssymptom på grund av det uppvaknande som du troligtvis befinner dig mitt i. Och jag har lite svårt att sätta ord på det här ännu, för att jag har fått den här nedladdningen och insikten, och den håller på, jag känner hur den håller på expanderar inom mig. Men jag ville dela med mig lite grann av det som jag har kommit fram till, och om du läser texten som hänger ihop med den här videon också, så kanske det blir lite mer förståbart vad det är jag försöker att verbalisera för dig. Och jag kommer säkert återkomma till det här på senare när det här har landat in i mig lite mer. Men
Kontentan är lite, jag tror att det här hänger ihop med vad som händer här i Australien nu med bränden. Det som har hänt tidigare när Notre Dame brann och när Amazonas brann. Och även så långt tillbaka som 9/11. Och det som hände i New York och i USA. Och vi hade terrordåd här i Stockholm för några år sedan. Och jag tror alla de små sakerna, jag ska inte säga att de är små, missförstå mig rätt, men alla de händelserna tror jag att det finns ett högre syfte med dem. Och det är för att hjälpa oss att kliva in mer i ett hjärtbaserat, att leva och verka utifrån hjärtat helt enkelt. På ett annat sätt än tidigare. Omvärdera vad som är viktigt i livet. Och helt enkelt börja känna mer kärlek och omtanke och compassion för våra medmänniskor. Så om du upplever någonting av det här nu som jag har pratat om, att du känner igen det, så ska jag säga också, det är helt okej. Okay. Det är helt, helt okej. Okay. Du håller inte på att bli tokig, du håller inte på att bli galen. Det är en del i ett andligt uppvaknande. Det är en del i det globala uppvaknandet som sker många, många av oss. Och var inte rädd för att sträcka ut en hand och be om hjälp, för du är inte ensam. Om du väl börjar öppna upp dig och prata med människor runt omkring dig, kommer du se att det är fler än vad du tror som genomgår liknande processer som du gör. Och du kommer att se att det finns människor som faktiskt har genomgått det du genomgår. Vilket gör att det finns flera människor där ute som faktiskt kan hjälpa dig där du är nu. Så var inte rädd för att be om hjälp. Det är också en del i processen att vi tvingas ut ur ifrån oss själva, att vi ska inte vara så jäkla duktiga längre, utan vi kan faktiskt vara sårbara. Vi har rätt att vara sårbara. Vi har rätt att få vara små. Vi har rätt att få be om hjälp. Det är inget fel på oss. Vi ska inte gå igenom det här själva. Det är därför vi finns här för varandra. Och det är därför jag bland annat väljer att dela med mig av all min erfarenhet och all de insikter och downloads som jag får till mig. Det är inte bara till för mig, för att jag får dem för att jag har förmågan att kunna dela dem med dig. Och ge en resonans i dig och hjälpa dig med att känna att du är inte ensam och det är helt okej. Okay. Och mitt tips i de här ytterligheterna och när du kastas mellan det som du upplever, att låt det vara så. Det är okej. Ge dig själv tid till att reflektera, till att vara i det spacet. Försök inte trycka undan det, för att det är en bypass och vi kommer inte undan helt enkelt, utan vi måste ta hand om vårt eget skit. Och det är gamla barndomstrauman, det kan till och med kanske vara så mycket som nerärvda trauman och energier som ligger kvar i vårt system, som framförallt i vårt nervsystem, som behöver renas och rensas ifrån vår fysiska kropp. Och det enda vi kan göra i de här lägena är att bara låta det vara så och ha med oss den tanken att det är okej. Det är inget fel på oss, det hänger ihop, det hör ihop, det går över. Det kommer att gå över. Andas och försök att inte göra motstånd. Försök att älska dig själv så mycket du bara kan. Vad som än kommer upp inom dig. Och hur knäpp och tokig du än känner att du är. Och hur att du tänker att det är något fel på dig. Älska den delen också. Älska skiten ur dig själv helt enkelt. Och gör ditt bästa för att också känna in en känsla av tacksamhet för att du faktiskt har möjlighet att läka djupa, djupa barndomstrauman. Och du behöver inte veta hur och varför, när, eller som mitt nya favoritord som sammanfattar allt det. Du behöver inte veta närför, utan bara tillåta. Acceptera det som är att vara. För det är helt okej. Och du är modig. Och du
Jag vet att du är stark och jag vet att du klarar det här. Jag vet att du kan ta dig igenom det här och komma ut på andra sidan. Och så möts vi i paradiset. Och på vägen dit så kan vi hjälpa oss själva genom att hjälpa andra på vägen. Att öppet prata om det vi genomgår och det som händer och sker. Och att inte vara så rädda för att prata om så kallade mörka, tunga känslor och våra skuggor. Det som är våra svagheter som faktiskt egentligen är våra styrkor. Det är genom att våga visa oss svaga och sårbara som vi faktiskt egentligen är precis tvärtom. Det är det som är mod. Det är det som är kraft och det är det som är styrka. Och det är genom att dela de upplevelserna med andra som vi kan hjälpa våra medmänniskor. Vi kan hjälpa folk i vår omgivning som har det tufft. Likväl som du har det tufft. Och jag har det tufft i mina perioder. Genom att dela det med andra kan vi också få hjälp och stöd. Vi kan få tips och råd för att hur vi ska lättast ta oss igenom det här. För vi bär alla på en individuell upplevelse och en individuell bakgrund och historia. Så vi kan inte jämföra oss med någon annan utan vi får hela tiden utgå ifrån där vi är själva för stunden. I varje stund av nu. Jag har själv sträckt ut många händer runt omkring mig under mina tuffa perioder och bett om hjälp. Jag har bett om att andra ska hålla space åt mig. Och jag har gått och tagit behandlingar. Jag har haft samtal. Och vad nu som jag har känt att jag har behövt göra för att be om hjälp. Jag har alltid varit en sån som ska klara allt själv. Jag behöver ingen. Jag klarar mig själv. Jag kan allt som jag behöver kunna. Och det jag inte kan, det lär jag mig. Så jag klarar det själv. Men jag har ödmjukt fått be om hjälp. Det har för mig att gå igenom den här processen har varit att också att det har gjort mig mer ödmjuk. Vilket gör också att jag kan ha en relation på ett annat sätt till andra människor. Och jag kan ha en acceptans och ett tålamod med både min egen process och andra människors processer. Som jag inte hade förut. Det här har fått mig att mjukna helt enkelt. Så min önskan till dig är också att andas, tillåt, älska, tacka och acceptera. Vad som än kommer upp. Och när det blir överväldigande för dig, be om hjälp. Du är inte ensam. Och det är helt okej. Det är helt okej. Det kommer att lindras. Det kommer att gå över. Det är bara en fas vi måste gå igenom. Det finns ingen omväg. Vi måste gå igenom allihopa, varendaste en av oss. På våra egna och individuella sätt. Och med den vetskapen så kan det också bli lättare att inte döma andra människor för vad de går igenom. För att vi har ingen aning om hur andra människor, vad de har för förutsättningar och vad de har för trauman. Känslomässiga och fysiska och kanske emotionella och på alla olika nivåer. Vad människor bär med sig i sin bakgrund och i sitt bagage. Men det här händer alla, oavsett. Så var ödmjuk mot dig själv. Var snäll mot dig själv. Ge dig själv tid. Var inte så hård mot dig själv och var inte så hård mot andra. När du kan ge stöd till andra, ge stöd till andra. När du behöver stöd från andra, träna på att ta emot stöd ifrån andra. Det här är ett andligt globalt uppvaknande som sker och som sagt att branden här i Australien är en del i det globala uppvaknandet. Likväl som många andra naturkatastrofhändelser, tsunamin har vi också, kan vi för att nämna den också. Att det
Det är någonting som blir så omfattande så att det omfattar det globalt också. Det är inte bara en specifik grupp människor som blir involverade, utan vi blir alla involverade. Det finns ett högre syfte med allt, även om vi kanske inte kan se det. Och det bästa vi kan göra för hela mänskligheten, det är att se inom oss själva och ta hand om vårt eget skit. Att ta hand om det som kommer upp, vad det nu än kan vara. Att ta ansvar för det. Älska oss själva och älska det som kommer upp. Och ha mer tålamod och ödmjukhet för oss själva och andra människor. Inte vara så hårda mot varandra. Och framförallt inte mot oss själva. Jag tror att jag nöjer mig så nu. Och har du några frågor så tveka inte med att ställa dem till mig. Så ska jag försöka göra mitt bästa på att svara på dem. För som sagt, den här downloadsen håller fortfarande på att packas upp inom mig. Så att den är inte... jag vet inte hur mycket klar jag är i min kommunikation till dig just nu. Och hur mycket du förstår av det jag säger. Men jag tackar dig för att du har orkat titta så här länge. Jag är uppe i 26 minuter. Tack. Du är modig. Du är stark. Du klarar det här. Och jag håller space för dig. Och jag älskar dig.